Nu ska vi virka fasta maskor och vi ska virka tillbaka i det här som vi redan har virkat. Här uppe var ju vår senaste luftmaska. Den ska vi inte virka i, utan vi ska virka i den där som var vår näst sista luftmaska. Så jag börjar med att hålla virkningen så här över pekfingret som vi har gått igenom. Och sen sticker jag ner virknålen i den näst sista luftmaskan. Där. Sen hämtar jag lite garn på nålen så jag krokar fast. Och drar igenom virkningen. Så. Nu har vi två stycken trådar på virknålen. Den vi hade från början och sen den som vi hämtade nyss. Nu hämtar jag ännu mer garn, krokar fast och drar igenom båda två där. Så. Och då har vi bara en ögla igen på virknålen. Och nu är den första fasta maskan klar. Så då kan vi göra en till. Nu ska vi sticka ner virknålen i nästa luftmaska här. Och den är där. Så jag sticker ner virknålen så. Hämtar garn och drar igenom virkningen. Så, nu har vi två öglor på virknålen. Den vi hade från början och den där som vi nyss hämtade. Sen hämtar jag ännu mer garn som jag krokar fast. Och drar igenom båda två. Så det var en till fast maska klar. Och så här fortsätter man nu till slutet, eller början blir det då här på de här luftmaskorna. Så jag tar nästa luftmaska, sticker ner virknålen, hämtar garn, drar igenom, jag får två på virknålen, hämtar mer garn och drar igenom båda två. Och då har jag bara en ögla igen på virknålen. Jag gör så att jag virkar fasta maskor i alla de här luftmaskorna så att vi får en möjlighet att öva några gånger. Och sen ska jag visa hur man gör för att fortsätta. För det kan vara bra att virka några stycken så man känner sig bekväm med det här. Så att jag virkar på luftmaskorna. Så, där kom jag till slutet. Och nu kanske man faktiskt vill virka ännu fler fasta maskor. Och då måste man virka åt andra hållet här nu, för nu tog ju arbetet slut där. Så det man gör då är att man virkar en luftmaska som vi ju har lärt oss en tidigare. Och den var ju bara att man tog garn som man drog igenom. Så. Och sen var luftmaskan klar. Sen kan man då vända på allt det här och börja virka tillbaka åt andra hållet. Om man kollar på det här uppifrån nu så ser ni att fasta maskorna består av två bågar. Det där är ju liksom en fast maska och den består ju av den där bågen och av den där bågen. Och i normalfall så vill man stoppa ner virknålen i båda bågarna. Så att om jag ska virka nu i den här fasta maskan som är närmast nålen så är det ju den bågen och den bågen. Och jag ska virka genom att stoppa ner virknålen under båda. Så. Och sen hämtar jag upp garn, drar igenom, då har jag två garn på nålen. Och sen hämtar jag mer garn och drar igenom. Och så var det en fast maska. Så att om vi gör en till fast maska nu så stoppar jag ner där så att virknålen går under båda bågarna här. Hämtar garn, drar igenom. Jag får två trådar här på virknålen så hämtar jag mer garn och drar igenom. Jag tänker att jag gör så att jag virkar fasta maskor varvet ut här och sen ska vi fortsätta med nästa masktyp.